Hej och välkomna till den här sessionen om JavaScript och om man behöver ett ramverk eller inte. Jag heter David Vujic, och till vardags så jobbar jag som utvecklare. Just nu jobbar jag mycket med i princip bara med Node och JavaScript, och har sedan några år tillbaka jobbat med Python och innan dess jättemycket med .NET och C# och Episerver och ASP.NET och sånt där. Och om du kommer på någonting, någon fråga eller vill ge feedback eller kanske hitta buggar i koden som jag kommer köra, det är inte helt omöjligt att du kommer hitta buggar. Så får du gärna kontakta mig typ idag eller mejla eller kontakta mig på Twitter eller Instagram eller göra en pull request på min GitHub-sida eller något sånt där. Yes. Jag tänkte börja med en artikel som jag läste för ett år sedan ungefär. Den här har säkert många av er läst. Och jag kände igen mig jättemycket i den här. Det handlar om en person som har jobbat med backend ett tag och liksom glömt bort lite vad som har hänt i så här webbutvecklingsvärlden. Och försöker komma ikapp lite och upptäcker då att det finns ju en hel uppsjö av ramverk och libbar och sånt. Och sen är liksom ryggmärgsreflexen är att ja, men vi kanske ska använda jQuery. Och då får han ju det svaret från sin coola kompis då, som har lite koll på läget. Men kom igen nu, det är liksom ingen som använder jQuery längre, det är ju React som gäller. Och jag kände igen mig jättemycket i den här artikeln, för vid den där perioden så jobbade jag i team där vi sysslade mycket med backend-utveckling. Men så skulle vi utveckla en produkt som skulle finnas i en webbläsare. Och då ville vi använda något. Våra kompisar i andra teamet använde just React, och vi tänkte att det lät lite häftigt och sådär. Och jag försökte liksom förstå just vad React och alla de här grejerna man skulle ha var för någonting. Och det var lite samma känsla som den här personen. Men det som vi började med i det här teamet, vi läste på lite på sida och såg att man kunde köra en installerare och sen kan man vara igång. Och vi gjorde faktiskt det. Och vi kom igång rätt snabbt och började utveckla det här. Men det som liksom gnagde lite i alla i våra team var att vi hade inte riktigt koll på vad som hände. Det var så mycket filer som dök upp bara, massa konfigurationer och webpack och allt det där. Vi fattade liksom inte riktigt. Vi var lite oroliga. Vi kunde liksom inte knuffa ut det där till produktion och kände oss så här lugna och coola, utan vi var alltid lite nervösa. Men samtidigt också var vi också, jag tror nästan alla i teamet var väldigt fascinerade av hur man utvecklar saker i just React. Jag tror Angular funkar så också, att man har ett visst tänk på hur man utvecklar appar för webben. Jag har en liten exempelsajt, nu syns det lite dåligt, men jag kommer använda den här. Jag kommer sparka igång en riktig webbläsare med den här superavancerade webbsidan. Men om man tänker sig att man har en sida med lite HTML i det här fallet så är det någon slags vänstermeny eller någonting, jag vet inte riktigt vad det är. Men, och en UL-tagg med lite LI-element och så vidare. Ja, det är väl fine. Och då, som jag uppfattade React just då, att jag försökte liksom tänka så här, hur ska man kunna tänka om man skulle göra det här i React? Och då satte jag på mig liksom lite React-glasögon. Och börjar man kanske se då delar liksom som moduler eller kanske komponenter av en sida. Ja, men det finns någonting som verkar vara någon slags navigering. Och i den navigeringen så finns det en lista, och i den listan så finns det en eller flera element. Och i React så skulle varje sån där grej kunna vara en komponent. Och det där tyckte jag lät ganska så häftigt faktiskt, för att jag gillade idén om att man liksom kan ta någonting och sen isolera det, och man kanske gillar att så här test och testdriven utveckling, och så lät det som att det där är ju ganska bra om man liksom kan ha en liten kodsnutt som man kan hålla på och testa utan att behöva blanda in massa annat.
Så jag tyckte det där lät ganska så spännande. Och det här är ett exempel på, nu är det bara en skärmdump, men vi ska kolla på lite riktig kod snart också. Ett exempel på hur en sån här, ett sånt här element i den här listan skulle kunna se ut. Och när jag såg den här koden första gången så tyckte jag, ja, det där såg ju ganska coolt ut, men också lite konstigt faktiskt. Det verkar ju vara liksom modern JavaScript, ECMAScript någonting 2016, 17, 18. Ja, det är häftigt. Och sen verkar det vara en blandning av JavaScript och HTML. Och sen löses det där på något magiskt sätt. Och sen är det lite klick-events och såna där saker. Ja, men det där såg ju ganska coolt ut, men det var lite konstigt och svårt att förstå. Men jag var ändå väldigt nyfiken på det. Men då fattade jag ju såklart att, för det här vill jag lära mig mer om. Då förstod jag att för att liksom kunna göra det där så måste man ju kunna ganska många olika saker. Till att börja med kanske man måste förstå vad ECMAScript 2016, 17, 18 är för någonting. Hur man skriver det, hur man jobbar med moduler och sånt där. Och eftersom det här kanske kommer bli i slutändan en webbplats som är publik, som många kan komma åt från sin dator eller sin mobil eller sin padda, så måste ju det funka i olika webbläsare och olika versioner av webbläsare. Och jag tror inte än idag att det är någon webbläsare, kanske Chrome med lite så här experimental flaggor igång, skulle kanske klara det där rakt av. Men de flesta gör ju inte det, speciellt inte om man inte har den allra senaste versionen av sin webbläsare. Så då behöver man ju på något sätt kompilera om den här koden till gammal hederlig old school JavaScript. Och då fattade jag att man kan använda ett verktyg som Babel. Så det var också en grej som man måste använda. Och sen när jag läste React och läste bloggar och artiklar och så här, så bara jag fattade inte riktigt, för det där Webpack dök upp och hade det med React att göra. Det var liksom lite så här luddigt. Och sen också så att man måste ju, för att kunna köra de här sakerna, så måste man ju kunna lite Node, verkar det som, eller åtminstone hämta ner paket från NPM, och då måste man ha Node installerat. Så det var ganska så mycket grejer att fundera på. Så jag kände mig lite, jag blev lite så här nedtyngd av det. Jag kände mig lite som Mark här faktiskt. Jag ville ju bara göra min enkla hemsida och sen bara får man det här framför sig. Så jag började fundera, jag kunde liksom inte släppa den här tanken att jag gillar ju det här med komponenter, och jag har ju koll på kodat JavaScript ett tag, så jag tycker att jag kan det där liksom ganska så bra i alla fall. Måste man verkligen ha alla ramverk och libbar och så här för att kunna göra det här som jag verkligen gillade med libbar som React och Angular och allt det där, att man kapslar in saker? Och samtidigt som vi höll på med det här projektet, det kändes inte rätt när man inte förstår allting. Så att jag kunde inte släppa den här tanken. Så att, ja, ni kanske är likadana. När man liksom kommer hem från jobbet, så kanske man har där, man är lite sugen på att dra igång sin dator och bara labba lite. Så jag gjorde ju det. Men jag fick ju börja ganska sent på kvällen, för att jag är en småbarnsfarsa och man måste ju lägga barn och sådär. Så innan man hinner komma igång så är klockan ganska mycket. Men jag offrade lite nattsömn och började koda liksom. Jag tänkte, nu ska jag göra det här utan något ramverk. Det var liksom så här, wow. Ja, det var en vardagskväll och så blev det ganska så sent. Men jag kom faktiskt fram till någonting som jag tyckte funkade. Åtminstone där mitt i natten så verkade det vara jättebra. Nu har jag hittat någon bra grej, tyckte jag då. Så jag tänkte visa lite kod nu. Det som jag kom fram till, det här är mitt lilla exempelprojekt. Jag kanske ska sparka igång den här webbsidan först. Yes, här har vi min lilla hemsida. Ni känner igen den här menyn kanske. Eller det som ska vara menyn. Man kan klicka på saker och då händer det grejer. Liksom. Dels i huvudfönstret och så händer det lite grejer här nere också. Jag tyckte att jag ville göra någonting som jag kunde använda för att förstå det här tänket med komponenter. Så jag brydde mig inte om så CSS och sånt där.
inte ens HTML, det tyckte jag var, nej, det får jag ta sen. Men det som jag tyckte då mitt i natten då, att jag lyckades med, var att jag skapade någonting som var lite komponentbaserat. Jag hade någonting som här uppe, som jag döpte till The Nav Component, som ligger där till vänster. Och i den så finns det någonting som heter The List Component, eller som jag döpte till det. Och i den så finns det ett antal instanser av någonting som heter In The List Item Component. Och här ute i huvudfönstret då, då hade jag skapat en komponent som jag döpte till The Terminal Component. Och här nere någonstans, ska vi se om jag kommer åt det, hade jag skapat en komponent som heter som jag döpte till LogView. Jag vill läsa logga, klick, events och sånt där. Och i den så finns det, dyker den här The Terminal Component upp igen. Så att jag tyckte att jag lyckades återanvända komponenter här och där, och sen har jag liksom flera stycken av samma komponent här. Så jag kände mig rätt nöjd faktiskt. Klockan var ju ändå liksom typ 3 på morgonen eller sånt där. Och så här blev koden då. All den här koden finns på min GitHub-sida. Det är ett projekt som heter Vanilla Components. Och det här är en kodsnutt som visar den här, ett element i den här listan. Och jag kodade det i gamla hederliga JavaScript, inte det här moderna ES2017 och sånt där, utan så här gammalt med var och sånt där. Jag blev så inspirerad av det här, liksom hur man skrev saker i React, så jag döpte en funktion till render. Jag tyckte det var lite coolt också. Så att det funkar så att man, någon utifrån anropar den här render, och sen laddar jag en HTML-template som ligger då i samma mapp som den här. För här ligger det liksom egna mappar. Och HTML-mallen då är liksom ett LI-element här som ligger här bara. Så den laddas, och sen lägger jag till saker till elementet. I det här fallet är det data som man skickar in, och det var ju en textrad. You might not need JavaScript, eller vad det stod. Och sen hakar jag på ett klick-event och gör massa såna här grejer. Och den här liksom list-item, eller liksom elementet i en lista, konsumeras då av en annan komponent som heter list. Och den har också en render-funktion, och den hade också en template som ser ut så här. Tappade jag? Nej, nu kommer jag tillbaka. Så ni förstår, och den här används av en nav-component som också har en render-funktion och så vidare. Så traverserar man upp så där. Så jag tyckte det lät som en, jag kände mig rätt nöjd faktiskt när jag gjorde det här, och liksom bara yes. Nu kan jag gå och lägga mig, och sen var det dags att 3 timmar senare var det dags att gå till jobbet. Jag måste ha sett väldigt trött ut förresten den här tiden när jag kodade det här, för att det blev väldigt lite nattsömn. Men det var värt det, för det är så roligt att koda, speciellt när man har någon idé som man vill prova fram. Men jag tror faktiskt det gick, jag tror att jag faktiskt fick lite bra sömn dagen efter. För när jag tog upp den här koden igen då, när jag ville fortsätta på det här, för jag kände att jag förstod att jag var inte riktigt klar. Då började jag liksom titta på den här och bara, vänta nu, vad är det här egentligen? Ni vet kanske själva, när man är mitt uppe i någonting så verkar ju allting så logiskt och rimligt, och sen går man och hämtar lite vatten eller kaffe eller låter det ta en dag, så förstår man inte hur man tänkte. Och lite så fick jag, för att dels bara okej, nu fattar jag, man liksom gör något magiskt här. Och man lägger till data till det här elementet som på något magiskt sätt har renderats eller skapats upp på något sätt. Ja, okej. Men då kom jag på faktiskt en grej. Man tänk om jag skulle vilja ändra på HTML-koden. Ni såg ju designen på den här sidan. Det var ju liksom, det var inte en grafiker som har gjort det här, utan det var ju jag. Så att om man skulle vilja göra något bättre, kanske utöka den, kanske lägga till ett span-element, eller jag hörde att man inte fick använda span, så det var och sånt där. Men
Men om man skulle vilja lägga till någonting mer till den här, kanske en länk som kanske var mer rimligt, eller en knapp, då kommer ju den här koden, den här fina renderkoden, sluta funka, för den förutsätter att jag lägger till text och ett klickevent på en rotnod. Så att koden och den här mallen måste ju liksom veta exakt vad de har varandra. Och det förstod jag att liksom, tänk om någon skulle få för sig börja använda det här i verkligheten, då skulle ju liksom bara, de skulle upptäcka det här problemet då, så skulle jag få skämmas. Så jag funderade lite och liksom läste på lite, och så kom jag fram till att jag skulle vilja ha någon slags motor som gör att jag liksom inte slipper tänka på var någonstans i domen jag är. Jag kan stänga av den här förresten. Så det jag kom fram till var att jag behöver kanske ett lib. Så jag kodade om lite. Och använde en template-motor. Så om man kollar på den här min mall igen, så har den fått någonting mer här. Och det där är liksom platshållare för det datat som jag vill lägga till i min template. Och det betyder att jag kan lägga till mina spänntaggar eller vad som helst där egentligen. Datat kommer hamna där jag har markerat upp det. Och om man kikar då på min render-funktion här, så ser den ganska så lik ut. Det är bara att den här raden där jag la dit själva datat är borta. För det sköter det tar någon annan hand om nu. Så att istället för att göra det själv, så skickar jag in det till min magiska template-modul här. Så jag skickar in allt det här datat här. Och jag skäms lite för den, men jag ska visa den lite snabbt här. För det jag gjorde var att jag lade till ett verktyg som heter mustasch. Vi ser att jag använder det här. Mustasch heter för att jag har de här mustascherna liksom. Och det är ett verktyg som tar en template och tar ett data och sen kopplar den ihop det. Och det var ju precis det jag ville ha. Den här koden är fruktansvärd, så att jag ska stänga ner den här illa kvickt. Men det som jag har gjort också, det som jag då fick börja lära mig lite, då var ju att förstå hur Node och sånt där funkar. Och NPM. Så att jag har lagt till då ett beroende till mitt projekt i package.json som Node NPM använder för att liksom hämta beroende. Så gjorde NPM install mustache. Så det här tyckte jag var en ganska bra grej i mitt lilla hobbyprojekt. Nu kan man ju faktiskt utveckla sin template oberoende av vad det där JavaScriptet gör. Nästan. Jag har ju kvar mitt klick-event och sådär. Det där borde jag fixa någon gång, men klockan var mycket och jag skulle jobba dagen efter, så vi gör en push och sen gick jag och la mig. Ja, just det. Så att jag kände mig rätt, återigen ganska nöjd. Men dagen efter, eller om det var 2 dagar efter, och sen sparkade jag igång den här koden och testkörde lite, så började jag ju såklart hitta massa problem. Eller inte massa, men några problem. För det som jag kom på, jag glömde faktiskt bort att visa min HTML-sida som allting bygger på. Här har vi hela HTML-dokumentet. Och här har vi alla mina skript i de här modulerna. Och ni ser att jag har lagt till då någonting som heter mustasch, en minifierad variant av det. Det som jag då kom på var ju att jag måste ju lägga de här skripten i en viss ordning, för annars kommer ju ingenting att fungera. För att om ni kommer ihåg den här minsta beståndsdelen, list item, den använder sig av den här koden som jag knappt vågade visa, templates. Och templates i sin tur förutsatt att det fanns någonting som heter mustasch. Och om inte det finns, så kommer ju sidan att krascha. Så jag kommer på att jag måste lägga dem i en viss ordning. Mustasch måste ha laddats innan templates har laddats. Och templates måste ha laddats innan list item och så vidare och så vidare och så vidare. Och i mitt lilla hobbyprojekt så kanske inte det är så mycket att oroa sig över. Det är bara liksom exempel. Men om någon skulle liksom hitta till det här GitHub-repo och bara tycka, wow, coolt, Vanilla Components. Och sen har man försatt ett team kanske i knipa. Så det här måste jag kanske försöka lösa då på något sätt. Så det jag kom fram till att jag skulle vilja ha var att jag ville ju ha något sätt att
kapsla in den här koden. För ni ser att jag har använt gammal hederlig, så att här använder jag var till exempel. Jag skapar en global variabel som heter vanilla. Och sen bygger jag på den. Men jag lägger till list icon. Så allting finns i det här. Liksom är lite som ett namespace. Det här vill jag jobba bort. Jag vill försöka komma fram till något slags modulsystem. Och då kommer jag ju såklart fram till att jag kanske behöver ett lib för det här. Det borde ju finnas ett lib. Så att jag kodade om det här lite också. Och jag använder något som kallas för AMD-moduler. Moduler som en webbläsare kan förstå. Och om man kikar på min package JSON, där jag har mina beroenden, så har jag lagt till ett till beroende. Nu har jag två beroenden till libbar i mitt projekt. Och det här nya var då require JS. Jag har faktiskt en till där, ESLink, men vi låtsas som att inte den finns än. Den kommer jag komma fram till, eller prata om senare. Ja, då använder jag något som heter require JS. Och så här ser den här modulen ut, list item ut igen. Det ser ju ganska likt ut på insidan, ingenting har förändrats där. Men den här vanilla.list item, om ni kommer ihåg, så är det helt borta. Istället använder jag en funktion som heter define. Och den kommer från inte från React utan från require.js. Och det är så man med hjälp av det verktyget skapar en modul. Och allting som är i den modulen är inkapslat och hemligt för omvärlden. Förutom det som jag har i allra slutet där, där det står return. Det är det som blir exponerat för omvärlden. Och det fina med det här tyckte jag då var att jag kan även definiera upp mina beroenden som jag har till det. I det här fallet så behöver jag ju den här templates. Den måste ha laddats innan. Och med require.js så kan man bara skriva så här. Det här är egentligen en sökväg till en fil, en relativ sökväg, förutom filändelsen. Jag tror man kan skriva .js också om man vill det. Så att då kommer require.js att se till att jag, när jag laddar den här, när jag frågar efter den här koden, då kommer den ha laddat upp alla de andra beroenden som jag har spesat där. I det här fallet var det bara ett. Så om vi öppnar den här min hemliga fil som jag skäms lite för, så ser vi här också att den har ju också spesat ett beroende till det här mustasch-biblioteket. Så då kommer mustasch ha laddats innan den här laddas då. Så blir det en kedja av beroenden som kommer lösas åt mig. Om vi kikar på den här HTML-filen igen, så är faktiskt alla de här skripttaggarna borta. Förutom då den som handlar om require.js. Så det är bara den som är kvar. Och den har ett attribut som pekar ut min startpunkt i min app. Så där börjar den och sen går den ner liksom och fixar alla beroenden till alla mina komponenter. Jag tyckte jag var supernöjd då. Kanske på grund av sandbrist eller någonting, men jag tyckte det var riktigt coolt. Gjorde en push och samma som tidigare då. Gick och la mig. Det här var nog en helg tror jag, så det kanske var uppe lite längre och kanske fick lite sovmorgon också till och med dagen efter. Ja, och jag började så här berätta om det för mina jobbakompisar. Det är så här löjligt, man har någonting som man tycker blev ganska bra, så måste man så här prata om det och visa kod och sånt där. De bara, ja, jo, men det var ju bra. Och sen, varför fick jag inga bra rekommendationer? Ja, så började jag fundera lite och började kika på koden igen. Och så tänkte jag, men require.js, jag kände mig lite som den där med kompensen i den här artikeln. Bara, kom igen nu, require.js är ju kanske inte det nyaste libbet på marknaden. Det har ju funnits några år faktiskt. Och idag har vi ju möjligheten att skapa egna moduler i JavaScript. Det nya JavaScript. Så jag tänkte så här, jag tar steget. Jag pluggar på lite ES 2016-2017 och det som kommer nu 2018. Så att jag kodade om det här lite. ES. Så. Nu behöver jag lite internet, så nu hoppas jag att det kommer funka.
det verkade funka. Några varningar fick jag, men det där bryr jag mig inte om. Det där tar jag sen när jag är lite piggare. Om man går tillbaka till koderna så bara, jag gick ju all in på ES 2017, så att bort med require.js. Nu var det så här ES modernt sätt att skriva moduler på, imports och exports. Jag använde async och await och massa såna där coola grejer. Och ja, alla de här JS-filerna ser ut så här nu, med liksom lite modern ES-syntax då. Och det tyckte jag var ganska så coolt faktiskt då, när klockan var återigen sent på kvällen. Undrar om jag kanske ska ge mig på att försöka dra igång den här sajten igen. Precis, jag kan faktiskt göra så här. Ni ser att det händer ganska mycket grejer nu. För att det som är skillnaden jämfört med tidigare, det är att nu har jag skapat ett beroende. Ett nytt beroende. Jag kan gå tillbaka till koden lite här. Om man kikar då, dels har vi en lista på lite mera libbar som jag använder. Jag använder ju Babel då, eller Babel, för att jag vill ju fortfarande att det ska funka i en gammal webbläsare eller ja, och så vidare. Och sen läste jag då att det var smart att lägga till då en polyfill också, för man kanske vill använda allting som finns i det nya JavaScript, och för att Babel ska kunna fixa det här på ett bra sätt så kanske man behöver mata webbläsaren med lite polyfills, alltså lägga till objekt och sånt som inte finns som inte webbläsaren förstår, typ map och set och såna här grejer. Så jag lade till den grejen där också. Det lät bra. Men det som är då den stora grejen då, jag började liksom lära mig lite mer om Node och NPM och så här byggskript, så jag har byggt på massa knas här kanske, man kan tycka. Men den stora grejen är att jag har ett byggsteg här. Tidigare så kunde jag ju bara köra igång en webbläsare och så funkar allting. Nu kommer ingenting att funka om jag inte bygger om det här med hjälp av Babel. Och det är det som hände då när jag skrev start. Och ingenting funkar. Vad har jag missat? Jag kanske har missat det här byggsteget helt enkelt. Vi gör om det. Jag var säker på att jag inte har något i cachen. Där har vi det. Vad bra. Och sen klickar jag runt lite. Men det verkar faktiskt funka som jag hade tänkt mig. I alla fall likadant som innan. Och om jag öppnar developer-verktygen. HTML-koden ser ju ganska så lik ut som tidigare, så det är egentligen inte så mycket som har hänt där. Och allting verkar ju funka, medan byggsteg funkar och jag börjar använda modern JavaScript. Men ni kanske ser här att jag använder fortfarande require.js. Om vi går tillbaka till koden här igen och öppnar min HTML-sida, så har jag ju fortfarande en pekare till den. Men att den går till en ny mapp som heter lib. Förut stod det src här. Så att det som jag har sagt till Babel att den ska göra, det är att den ska ta min moderna JavaScript-kod, kompilera om den, lägga den i mappen lib, och sen att den ska bygga moduler som bygger på require.js. Jag använder det fortfarande i outputen. Jag var inte riktigt säker på varför jag gjorde så, men jag tänkte att jag låter det där vara, för att det funkade innan, så att det där är problem som jag kanske kan lösa lite senare. Så kikar jag på HTML-koden här. Det såg bra ut, men vad har alla skripten tagit vägen? Och då flickade ut den här taggen, och här ser man ju att det har hänt någonting.
Och först undrar jag, vänta nu, vad är det här för någonting? Men sen ser jag att det är ju alla mina JavaScript-filer. Och det är så RequireJS funkar. Det är så den löser upp alla de här beroendena. Den lägger till saker i domen så här, så som den tycker att passar bra. Och i mitt lilla exempelprojekt så kanske inte det är någon fara, men om man tänker sig ett verkligt scenario där man bygger många moduler och kanske mycket, mycket kod och så vidare, så kanske man inte vill ha en jättestor lista av massa skriptfiler som måste hämtas vid varje besök. Så jag tänkte att jag kanske borde fixa det här. Så jag kodar dem, fast inte så mycket den här gången. Så. Nej, jag behöver inte göra det. Och om man kikar på den här HTML-sidan så ser det nästan likadant. Det är att jag har pekat om den här startpunkten till någonting som heter bundle. För det jag ville göra var då att jag ville ju ta alla mina skript och bara trycka ihop dem. Packa ihop till en enda fil som är helt omöjlig att läsa för att alla mellanslag och sånt där är borttagna, för att sidan ska laddas lite snabbare. Och det som jag har lagt till då, koden ser ju i princip exakt likadan ut faktiskt. Men om man kollar här på min package.json så har jag ju byggt på mina knasiga skript här lite. Jag har lagt till ett steg som heter bundle. Och jag kom ju på då att det här verktyget som jag använder på klienten, men ingenting sker ju på servern, allting sker ju på klienten. Och där använder jag RequireJS. Så RequireJS har ju en egen sån här bundlare eller vad man ska kalla det. Så jag tyckte att jag använde den och så läste jag på lite hur det funkade. Det är en sån här terminal liksom kommandon. Man skickar in lite växlar vad man vill ha liksom slut den här filen, vad den ska heta och så vidare, och hur man vill göra bundling. Man kan göra massa coola grejer. Så det tyckte jag var en ganska bra lösning. Men sen då fastnade jag lite på det här, men liksom, vad har jag gjort här egentligen? Det här är ju bara jag som kommer fatta, vad är det här för skript alltså? Det är knappt så att jag kommer ihåg själv nu när jag tittar på det, vad det är för någonting. Jag förstår ju byggsteg att den gör allt det där på något sätt. Men det här blir ju kanske lite krångligt att underhålla, tänkte jag då. Tänk om man skulle stava fel någonstans och bara mitt i här någonstans och bara inte fatta vad det är som händer. Går det att göra enklare? Och sen kunde jag inte riktigt släppa det här med RequireJS. Måste jag ha det? Kan man inte bara göra något annat istället? Kan man inte bara ha en HTML-fil, en JavaScript-fil? En vanlig JavaScript-fil som är minifierad och bundlad. Så att jag läste på lite och sökte och tog tag i det här med Webpack. För jag hade liksom inte riktigt fattat vad det var för någonting. Men nu började jag förstå vad Webpack var. Och det var inte så krångligt. Jag förstod att Webpack och React är inte samma sak. Det är två olika verktyg som gör olika saker. Men det blev liksom lite tydligt för mig när jag förstod vad jag ville åstadkomma för någonting. Så jag kodade om det här lite. With Webpack. Att jag måste göra så här. Jag liksom började lära mig så här Node och liksom terminalen var ju bara läskig förut, men nu är den min bästa vän helt plötsligt, för nu kan man göra allting mycket snabbare bara man har terminalfönster. Det slipper man hålla på med en massa högerklick och sånt där. Så man kollar på min package.json och så bara puff, så försvann nästan allting. Jag har bara tre grejer kvar. Hur är det möjligt? Om man kollar på den här skriptet som jag har för att starta upp. Jag körde ju, det vågade jag inte säga då, berätta, men jag startade upp en lokal webbserver för att visa det här. Och den, där använde jag en webbserver som finns i Python.
Och Python finns ju förinstallerat om man använder Linux och om man använder Mac OS X. Men jag tror inte att det finns förinstallerat i Windows. Och då måste man ju säga till en Windows-utvecklare, men du måste installera Python för att kunna köra min sajt här. Det kändes inte helt rätt. Så då hittade jag till den här Webpack Dev Server som är något Node magiskt. Och Node använder man ju redan ändå, så att då begär man ju inte att man ska ha något mer installerat. Så att den använder sig av Webpack Dev Server för att sparka igång en lokal sajt. Och sen byggsteget, det är bara webpack-p. Liksom. Vad tog alla grejerna vägen? Och det visar sig så att det är inte så magiskt, utan mycket har ju flyttats på sig. Det ligger i en egen konfigurationsfil som Webpack använder. Och nu blir man så här, wow, vad var det här för någonting? Och det var ju precis den här känslan som vi fick i teamet då när vi körde den här installeraren. Vad är det här för någonting? Men när jag började så kanske jag bara hade ett par, några rader, och sen kom jag på att jag måste ju, vill ju ge min bundle ett speciellt namn. Ja, men okej, man skapar någonting här, output och resolver en sökväg och sen lite såna här grejer. Man liksom, jag har byggt på det här och lärt mig Webpack, läst på Webpacks dokumentation helt enkelt. Som jag liksom inte, den tanken slog mig inte tidigare att jag skulle läsa på om just Webpack. Så att jag vågar säga att jag förstår den här ganska så bra. Jag vet i alla fall vad jag ska ändra saker. Tror jag i alla fall. Om vi provar att köra den här då. Bygger där. Yes, sen. Just det, det gick så snabbt så jag hann inte dricka vatten. Det ser ju lite annorlunda ut. Det kanske ni ser. Och det här är liksom the Webpack output. Jag tror man kan välja att dölja det eller visa det eller hur man vill. Puff. Och då försvann den där require.js. För att det visar sig då att Webpack förstår ju det här. Förstår ju det här med ES 2017. Med hjälp av ett plugin. Ett Babel-plugin. Så att den kan ju ta mina ES moderna JavaScript-filer, liksom bygga om och minifiera och bundla och packa ihop allting till en och samma fil. Så nu ligger allting i en fil. Jag behöver inte ha inget beroende till require.js eller sånt där. Så om vi tjuvkikar i min package.json igen, så kolla, den finns inte längre. Ja, men det är fortfarande en mustasch här och de här Babel-grejerna. Och sen har det tillkommit lite Webpack och Webpack Dev Server och sånt där. Det som jag också har lagt till är lite ESLint. Och det var ju så här att när jag... Det la jag egentligen till i mitt förra steg när jag växlade från gammal till modern JavaScript. Det var för att jag ville ju göra rätt. Jag ville ju koda rätt JavaScript liksom. Eller JavaScript på rätt sätt. Så att då fattade jag att man kan använda ESLint som hjälper en att hitta liksom fel. Liksom mönster som man kanske är van vid i gamla JavaScript och säga så här, stopp, så här skriver vi inte i modern JavaScript, eller den här variabeln som du har deklarerat här, den ändrar du aldrig på, du kanske ska använda const istället för var eller let. Och sen har jag dessutom då, för jag gillar ju liksom att få smäll på fingrarna direkt om man skriver fel, och jag vill ju. För ESLint är någonting som man kan bygga sin egen standard. Vad är bra JavaScript och vad är inte bra JavaScript? Man kan konfigurera upp det. Men alla vill ju, jag vill inte hamna i den så att min standard är bättre än din standard. Utan jag vill ju använda någonting som är hyfsat gemensamt. Och då hittar jag ju då till Airbnb. Och la på det. Det är en konfiguration som man också installerar. Och så jobbar de ihop, Airbnb och ESLint. Och den är helt totalt kompromisslös. Liksom. Det finns ett sätt att skriva rätt på och det är så som Airbnb tycker. Det är nästan som om ni kommer ihåg Douglas Crockford. Han också så här jättebestämd åsikt vad som är rätt och fel. De har liksom, Airbnb har anammat den känslan och jag gillar den för att jag vill få en örfil om jag liksom gör fel redan nästan när jag knappt har hunnit börja skriva det. Och det la jag på då för att göra så lite fel som möjligt.
Men samtidigt, tidigt, så det här var faktiskt, så hade jag faktiskt producerat en bugg. För om ni kommer ihåg att jag berättade, så jag gick ju totalt loss på asynkprogrammering och alltså async await och promises och liksom hit och dit. Och en av komponenterna, den som laddar upp de här listorna, så har jag liksom inte riktigt förstått vad det var jag gjorde, men jag loopar igenom det här på något sätt och sen sparar jag alla promises och resolvar dem och håller på sådär. Och det var väl okej, men det som jag upptäckte var att den här filen som, ni kommer ihåg den här filen som jag skäms lite för, tidigare så var den lite smart, för att allt de här mina HTML-templates, de hämtades med Ajax. Men jag vill ju inte att den ska hämta samma template med Ajax varenda gång. Men jag har en lista på 10 saker, ska den inte göra 10 Ajax-anrop. Så att den hade någon sån här smart cache-funktion. Så att om den ska hämta list item-templaten, så sparar den det i minnet, så behöver den inte hämta den igen. Men den hade inte riktigt stöd för asynkron programmering, visade sig. Så att jag fick i ren panik göra en liten fix här för att det skulle funka. Och det känns ju helt fel. Ska jag bygga mina komponenter som ska liksom patcha någonting som är trasigt i den här filen? Och liksom, och egentligen, så vad är det här för fil egentligen? Allvarligt, vad är det som händer där? Jag förstår ingenting. Vad var klockan när jag skrev det här? Så att jag känner att det kanske är dags att tänka om lite. Så att jag skrev om den här koden lite. Oops. Till React. Ja, nu tänkte jag att jag skulle behöva lite internet, så npm install. Ja, det funkar, men 803 paket har jag laddat ner nu. Plus 2 varningar som jag ignorerade, för att det kanske inte är något fel, men det är ju en del data. Men om man kollar nu på min list item, så ser den ut så här nu. Det ser nästan ut som den här skärmdumpen jag hade i början. Och man ser inte så tydligt, men här i den här mappen så hade jag ju den här HTML-filen. Den är ju borta nu, den behöver jag ju inte längre, för att i React skriver man ju JSX. Man liksom kombinerar JavaScript och HTML på ett ganska så coolt sätt. Och jag använder ju liksom ES6 och såna där grejer. Och den här template, den här filen som jag skämdes för, den behövdes inte längre. Den kunde jag ta bort nu, för att React sköter ju det här åt mig. Så om jag kollar på nästa modul, list, så har inte den heller någon HTML-template. Men den importerar mitt list-item och sen loopar den igenom listan på data och sen bara renderar den ut sådär, pang. Så att det blev ganska så mycket färre rader kod. Dels var det min fil som jag skämdes för, det var väl kanske 100 rader eller så. Och alla HTML-templates är borta. Modulerna här blev ju ganska så... Fall den här blev ju ganska så minimalistisk. Om ni kommer ihåg, så var den ju ändå... Det var ju ändå lite kod. Så att för mig så... var det ganska så bra att landa i React. För det var ju kanske egentligen det som jag ville åstadkomma. Så man tänker sig min lilla resa här, så började vi i teamet där, så började vi liksom med en installerare och bara kände, magkänslan var att det här var inget bra. Och jag själv då på fritiden då kände att jag måste förstå det här, så att jag behövde gå den här, alla de här stegen för att kanske landa ändå på ruta 1. Men nu har jag faktiskt lärt mig templating och moduler, förstå liksom
principen i alla fall med moduler, även fast require JS kanske jag kanske inte använder det längre. Jag har lärt mig jättemycket om ES 2017 och framförallt ESLint och Airbnb, liksom deras standard då. Jag började förstå hur Babel funkar och på, liksom, på resan där så blev jag mer och mer bekväm med Node och NPM. Det var inte så läskigt som man skulle, kanske skulle kunna tro. Och nu förstår jag också vad skillnaden mellan React och Webpack är för någonting. Så att för mig så, jag behövde göra det för att nu kan jag tänka så här. Nu har jag liksom kontroll på vad som kommer ut där i produktion. Tidigare så hade vi i teamet, vi kände att vi saknade kontroll. Jag vet inte om ni känner, ni tycker likadant, men man vill ju att den här koden som är ute och snurrar där ute, att man vill ju veta vad som händer där. Så att det här jobbet funkade, den här vägen funkade ganska bra för mig. Idag, om jag skulle vara med och starta ett nytt React-projekt, då hade jag nog kört den där installeraren. Create React app och fått mina vet du, färdigbakade filer. Jag har fått en webpack-config. För nu vet jag hur den funkar. Hyfsat, och jag vet i alla fall hur jag ska ta reda på informationen. Och jag vet lite mer om hur beroenden i NPM och sånt där funkar. Och det var faktiskt allt jag hade att säga idag. Tack för att ni kom hit och lyssnade.